Som sagt var Cecilia Waltersson Lindahl och är administratör på omsorgsförvaltningen i Växjö kommun. Och att jobba med våran språkombudsorganisation och handledarorganisation är en del av mitt arbete blandat med mycket annat. Jag tänkte lite kort bara presentera. Växjö kommun har 97 574 invånare. Kommunen har 6 förvaltningar och 6 helägda bolag. Det är ungefär 6 900 anställda på de olika förvaltningarna och 530 anställda i bolagen. Omsorgsförvaltningen som jag tillhör då, där är vi ungefär 2300 medarbetare. Det är uppdelat på olika avdelningar, verksamhetsområden. Och det är myndighetsavdelningen, kommunrehab, avdelning för sjuksköterskor, omsorg, funktionsnedsättning, hemvården, särskilt boende och sen centralförvaltningen som jag tillhör som sitter centralt då i kommunhuset. Det är ju detta som kanske gör att man kan ha någon i min roll, att vi är en lite större kommun. För det är ju nästan det som krävs för att vara lite spindeln i nätet och hålla samman de olika delarna och kunna jobba vidare med utvecklingen. Vi har haft vår handledarorganisation sedan 2019. Samma år så började vi utbilda språkombud för våra medarbetare, men då hade man ingen organisation kring det. Bakgrunden till varför vi har satt en språkombudsorganisation, det är att 2022 så fick vi ett uppdrag från politiken att se över språkstödet för våra medarbetare. Och jag tillsammans med en HR-konsult började omvärldsbevaka och titta hur har andra arbetsgivare, andra kommuner, regioner valt att jobba med språkombuden. För vi såg väl att det var det som kunde vara lösningen med tanke på att vi har fler och fler medarbetare som kommer från andra länder och där man behöver lite mer stöd i kommunikationen. Resultatet av den här projektet som vi hade då, det var att vi skulle utbilda språkombud och sätta en organisation som ska ingå i vår ordinarie handledarorganisation. Och den här organisationen kring språkombud är väldigt lik den vi har kring handledare. Jag kommer berätta lite mer senare om det. Vi har haft en satsning där vi har haft Olga som har kommit ut till våra verksamheter både i december 2022 och i år februari. Där hon hållit en utbildning för chefer som heter 5 nycklar till en språkutvecklande arbetsplats. Denna utbildning ser vi ju att vi hade behövt ha tidigare, för den är startskottet lite både för att chefer ska veta vad det innebär att vara ett språkombud när de väljer ut vilka som ska gå på den här utbildningen så att man får rätt medarbetare för detta uppdraget. Och att man sätter på varje arbetsplats enhet en liten rutin att man har på APT kommer den här frågan upp så att man håller den levande hela tiden. 2023 så har vi utsett ett huvudspråkombud som jobbar över hela förvaltningen och en ansvarig enhetschef för språkombudsorganisationen. Vi har tittat lite på vilka ska man utse till språkombud och där har man sett lite vinster i att välja handledare steg 2 just för att man då har fått rätt så mycket pedagogisk utbildning sedan tidigare i de 2 olika stegen. Vi har ett samarbete med vuxnas lärande för våran nämnd då, arbete och välfärd, där man under våren här nu har
haft 3 stycken lärare som läser till språkombudsutbildare via Vård- och omsorgscollege. Och de har precis blivit färdiga med denna utbildning. Inför 2024 så fick vi ett nytt uppdrag från politiken och det är språkstöd med undervisning under arbetstid. Och det ska påbörjas nu under 2024 och redovisas vid årsskiftet. Så det här är ett rätt så stort uppdrag. Och där har vi också fått ta hjälp av Nämnden för arbete och välfärd, vuxnas lärande och ett gemensamt ESF-projekt där man kommer göra tillsammans med dem. Och där kommer vi få svar här nu i juni om vi blir tilldelade de här projektspengarna. Vad innebär då de här olika uppdragen som vi har i vår språkombudsorganisation? Ja, vi har ju då ett utsett huvudspråksombud och det är ju en medarbetare, i detta fallet som jobbar som personlig assistent i ett assistansärende som då har gått språkombudsutbildning. Och han har ett uppdrag på 22 timmar i månaden där han finns tillgänglig för våra medarbetare, för chefer och då jobbar över alla områdena som vi har i omsorgsförvaltningen. Han är som en övergripande administratör. Han bokar då träffar för språkombuden 1 gång per termin där man samlas och har tema, vad det är man diskuterar, där man hjälps åt med olika dilemman man har. Och där är ju tanken att våra språkombudsutbildare också ska delta från och med hösten. En tanke som vårt huvudspråkombud har, det är att bjuda in till nätverksträffar ungefär var 6:e vecka. Där det är drop-in, att man kommer på plats och kan diskutera precis vad man vill. Man kan hjälpas åt med olika problem som man har, hur man kommer vidare med något. Ja, helt fritt och komma och gå som man vill då. Skapat en teamsgrupp där man publicerar nyheter, samlar in material. De här handlingsplanerna som alla får göra i samband med sin utbildning till språkombud samlar vi där på ett ställe så att alla kan ta del av det och hjälpas åt. Och det är ju det här lyft språket på jobbet-modellen som är från Vård- och omsorgscollege. I samband med att vi har nyanställda som kommer, och det kan ju vara de som är outbildade eller de som har utbildning, har jobbat väldigt länge på andra arbetsplatser, så har vi ju i omsorgsförvaltningen ett introduktionsprogram där det är flera olika delar som man gör en utbildning. Och en av de delarna är ju tänkt att vi ska göra en kort utbildning där man pratar kring språkombudsuppdraget. Både vad det innebär att vara språkombud, men även vilket ansvar man har på arbetsplatsen som kollega. För det hjälper ju inte att vi bara har språkombud, utan alla måste ju hjälpas åt på ett eller annat vis. Sen är ju vårt huvudspråkombud språkombud på sin arbetsplats. Så det är många uppdrag som är tänkt till vårt huvudspråkombud. Allt har inte kommit igång, men sakta men säkert så blir varje pusselbit lagd. Enhetschefen då som tillhör språkombudsorganisationen har ju uppdrag att stötta huvudspråkombudet, men även att hålla en dialog med sina enhetschefskollegor just för att de olika språkombuden ute på enheterna ska få stöttning från chefen. Det är ju jätteviktigt att chefen är med här och ger förutsättningar, både tid och att
språkombudet blir informerad när det kommer ett ny anställd, och det behöver ju inte bara vara att man har svenska som andraspråk, utan det kan vara andra hinder i kommunikationen som man behöver hjälp med ju. Både huvudspråkombudet och den här enhetschefen deltar på omsorgsförvaltningens styrgrupp för handledare och språkombudsorganisationen. Och det här sker ungefär 4 gånger om året. Och syftet med de här mötena, det är ju att nå ut med information som kommer ifrån den lokala styrgruppen i vård- och omsorgscollege, eller den regionala eller den nationella. Och att vi får en spridning hela vägen ut till alla medarbetare. De sakerna som vi inom vårat få handledare och språkombudsorganisation som vi vill förmedla antingen till vård- och omsorgscollege eller ut till medarbetarna. Här är ett samarbete och en samverkan som sker då hela tiden. Och i vår handledarorganisation som bygger liksom på precis samma sätt, där har vi 3 stycken huvudhandledare som också jobbar på det här uppdraget 22 timmar i månaden. Men där de då ingår i sitt verksamhetsområde som då är i omsorg, funktionsnedsättning, särskilt boende och hemvården. Och sen finns det en enhetschef i respektive område. Och sen är jag med i de här styrgruppen, och så har vi en HR-konsult. Och varför tog vi då beslutet att ta in språkombuden i handledarorganisationen? Ja, vi har ju en fungerande handledarorganisation som vi har jobbat med under flera år och som vi har utvecklat väldigt mycket. Och det kommer sig väldigt naturligt att språkombuden faller in under den, både för att det kommer från vård- och omsorgscollege, men att vi också ser att handledare och språkombud, det går hand i hand. Vi har ju medlemmar som är representerade både i den lokala styrgruppen då i vård- och omsorgscollege med HR-konsult och en av enhetscheferna. Men sen har vi också i den regionala styrgruppen så har vi ju en HR-chef som är med. Vi har ju kunnat tydliggöra rollen för handledare, och det är ju tanken detsamma med språkombud, för det har varit lite svårt att bena ut vad innebär det att vara språkombud och vad kan den göra på arbetsplatsen. Så det har vi kunnat tydliggöra. Och rent konkret så är det ju det här att vi har gjort uppdragsbeskrivningar i punktform vad det är som huvudspråkombud och enhetschef gör och vilka olika plattformar som det finns i samverkan med andra. Det här har ju gjort att vi har fått en vidareutveckling och samarbete över verksamhetsområdena och olika arbetsplatser. Men man samarbetar mellan och hjälps åt med olika dilemman. Man ger tips och tricks på olika saker som man har lyckats med. Det är jag som tar emot anmälan och anmäler vilka som går språkombudsutbildningar, precis som med handledarutbildningarna. Och sen registrerar vi när man är klar i ett verksamhetssystem som vi har i kommunen, så att man lätt kan ta ut och se vilka arbetsplatser har språkombud, vilka behöver få därför att någon har slutat. Och det här systemet som vi har, där ser man ju också om man byter arbetsplats så följer det med dit. Sen det som vi har gjort nu då, det sista här, det är ju att vi har utbildat egna språkombudsutbildare så att vi äger frågan när vi genomför utbildningar, att det passar verksamheten. Och vi kan ha det antalet utbildningsplatser som vi behöver. Vi ser ju här nu i inledning att vi behöver ha fler arbetsplatser, och det som erbjuds via vård- och omsorgscollege är inte tillräckligt för att vi ska kunna komma igång fullt ut.
Och att våra språkombudsutbildare då kan kompetenshöja våra utbildade språkombud efterhand. Vi har ett språkombud som har varit igång väldigt länge. Hon heter Sanela och jobbar på ett av våra korttidsboenden, eller det enda korttidsboendet som vi har i omsorgsförvaltningen. Och jag har fått en liten historia från henne som jag tänkte att jag skulle dela med mig med er. Sanela har arbetat som språkombud i flera år och var först ut på sin arbetsplats att utbilda sig. Idag finns det flera språkombud på arbetsplatsen och tillsammans arbetar de för att alla ska känna sig trygga och kunna lära sig av varandra. Sanela berättar att utbildningen har gett henne så mycket, inte bara i hennes yrkesroll men också privat. Hon tänker på saker annorlunda efter utbildningen. Att arbeta som språkombud innebär att vara medveten om sig själv och sina brister. Sanela är öppen och ber om hjälp. Hon menar att det är en styrka att kunna se till sig själv och sina egna brister. Först då är det enklare att förstå andra och kunna vägleda i språk och kommunikation. Sanela minns när hon kom till Sverige och hade svårt med språket i arbetslivet. Det var jobbigt att ibland bli missförstådd. Språkombudsutbildningen blev en ögonöppnare för henne då hon förstod att det finns fler problem än språket. Kommunikationsmissar händer hela tiden och det är just då som språkombud kan hjälpa till och stötta. För att trivas som språkombud så tror Sanela att det är viktigt att våga fråga. Det är viktigt att våga be om hjälp och våga ta emot hjälp. Det är så vi blir bättre tillsammans. Hon berättar också om att hennes mormor har lärt henne att ett leende öppnar alla dörrar. Så tänker hon om sin roll som språkombud också. Och sen är det ett citat som jag har delat med mig här med er från Sanela. Det börjar med mig. Alla behöver hjälp på något sätt. Ja, det var min presentation och här ser ni mina kontaktuppgifter. Jag förmedlar gärna kontakt till vårt huvudspråkombud som finns med oss här idag. Och även enhetschefen som är kopplad till språkombudsorganisationen. Som kan dela med sig av sina erfarenheter utifrån sitt håll. Tack så mycket Cecilia. Du ser det i många applåder och tummen upp. Innan vi går till frågor, jag vill bara avsluta den här inspelningen.